Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Martin Björk, Jakob Ökvist, Isabella Fröberg i Vakna med Energy. Johan Pettersson är här, apropå partaj och kaffebärs. Som är nytt program, tjärna. Vi ska prata kaffebärs alldeles strax, men vi har undrat en sak hela morgonen. Du var ju fruktansvärt känd som barnprogramledare i Disneyklubben med Alice Ba och Eva Röse. Mm, 20 år. Vi har ju känt varandra sedan den tiden. Sen dess. Ja. Ja, vi ska inte berätta varför. Jag ber om ursäkt en gång jag var full. Ja. Men det har vi glömt. Ja. Nej, det är ingen fara. Hur var det att vara känd då kontra och vara känd på det sättet du är känd idag med lite partaj och kaffebärs i ryggen? Ja, det... Hur skiljer det sig åt? Nej, men jag är ju stoltare nu på något sätt. Där var man ju en bricka i ett multinationellt format med Disney. Liksom, där det var verkligen ingenting att säga till om. I stort sett. Var det amerikaner med och kolla hur ni gjorde Disney? Ja, i början var det Amerika och London, men sen var det bara London-kontoret då som kom. Och jag sa skit vid något till för att bara stop, what did he say there? Det roliga var att jag tror att ni skulle använda ett par Musse Piggor vid något tillfälle och då var det inte tillräckligt, det var inte rätt form. Nej. Det var någonting och så bara, ni får steka det där. Ja, det, och vår scenograf hade gjort så här, de tre små grisarna som höll i ett glasbord. Ja, och det var så här, no, the pigs cannot do that. Men hur märker du den största skillnaden då? Dina fans, Disneyklubben och dina... Det roliga är att de är ju runt 30 nu. Ja. Alltså om du var 12-13 då. Ja. Så att de äldsta är ju 30 plus någonting. Ja. Så det är samma fans. Ja, men de kan jag få ta tillbaks lite grann, hoppas jag. Ja, de är ju min målgrupp nu, hoppas jag som sagt. Jag vet inte, jag har inte gjort någon undersökning. Men och när du gick ut på krogen då, vad var det typiska du fick höra och det du får höra idag? Är det tjäna som de flesta kör idag? Nej, då var mer ragg så där jag var inriktad på då. Ja, okej. Okay. Så att vi sa inte så mycket. Nej, ni sa inte så mycket. Men nu om du går på Leris idag. Nej, men nu är bra exempel. Ja. Nej, men som jag var på England Sverige matchen till exempel, ja. Då var det tjäna såklart, fast inte så mycket som jag trodde, utan det var mer så här, fan, är det inte jobbigt när folk kommer fram och säger tjäna? man smyger in den. Fast det var ingen som sa tjäna. Nej. Alltså det var fler som sa, är det inte jobbigt när folk säger tjäna? Nej, det är det inte. Det är klart för att ingen det ingen som gör är. Det. Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio.